Energy. Hit music only. Vi laddar för fars dag. Nu på söndag är det dags. Ja. Hej pappa! Vi har ju bara en pappa här i gruppen, det är Ola. Ja, just det. Därför så ska jag bjuda dig på lunch idag. Ja, tack för det. Du ska få pappa lunch. Jag känns inte som en pappa. Hur är det att vara pappa? Det är rätt jobbigt, faktiskt. Ja. Kämpigt. Ja, nej, men det är kul också. Hörrni, jag har listat tre spännande kändisfarsor som jag tänkte vi skulle diskutera lite grann. Ja, sätt igång. Jag skulle vilja börja med Ronaldo, fotbollsproffset. Ja, visst. Det enda man funderar på det är ju, vem är mamman? Han köpte ju typ det här barnet. Ja, det är lite så. Det är ju ett one night stand, det är jag helt säker på. Jaha. Men är det inte, alltså, hur, han är nästan för snygg. Ja, alltså, nej, alltså jag orkar inte ens se. Jag följer honom på Instagram. Pappa, jag orkar inte. Jag funderar på att avfölja honom. Nej, pappa. Men man kan ju vara för snygg, det blir ointressant. Nej, men de tjejerna jag eventuellt drar hem då kommer ju blekna jämfört med vad pappa drar hem hela tiden. Eller eventuellt jag drar hem någon tjej som går hem med mig bara för att få ligga med min pappa. Sen undrar man ju också, hans lilla grabb, spelar han fotboll? Ja, det gör det. Kan han ens gå än? Är han inte ganska... Jag vet jo inte. Då, det kan han. Det har jag sett på Insta. Ja, det då så. Ja. Nästa pappa som jag vill lyfta fram. Mm-hmm. Justin Biebers pappa. Nej, Jeremy Bieber. Sådan far, sådan son kan man säga. Han var ju totalt frånvarande under Justin Biebers uppväxt. Det är först nu, när Justin har blivit superstar, som Jeremy plötsligt dök upp igen. Så klädsamt. Ja, verkligen. Jeremy, han älskar kändislivet. Och han använder ju Justin Biebers privatjet hela tiden. Alltså, men han klär sig ju också som sin son. Det är som Carl Bildt och regeringsplanet. Ja. Det är bara att köra. Ja. Nej, alltså det här känns inte bra. Han är en ofräsch pappa. Justin Bieber har ju anställt honom nu också. Men han är ändå med på upptågen. Han arrangerar ju sån här street race liksom. Justin går och köper en Ferrari, då kör pappan. Då kör vi street race ikväll klockan 9. Bjud in alla på Twitter. De är lite kompisar. Ja, kompispappa. Men jag tror också det är därför som Justin har anställt sin pappa Jeremy. Det är ju för att han inte ska försvinna igen. Så kan det vara. Och så kan han ha såna här utvecklingssamtal med sin pappa ibland som chefer ska ha. Mamman är ju inte heller mycket att ha. Det var ju hon som fixade drogerna till Justin Bieber. Är det sant? Ja. Det visste inte jag, men de verkar jättetajta. Ja, nu. Det tror jag det. Man är ju ofta det med sin langare. Jaha, ja, det här känner jag inte till. Så länge det är bra grejer så. Jaha. Ett sista namn, det är ett svenskt namn. Spännande. Bingo Rimér. Ja. Han är ju pappa till Ringo, Rambo. Och Nova. Nova, ja, just det. Jag tycker han verkar vara en fantastisk pappa, Bingo Rimér. Okay, jag har samma intryck faktiskt. Han är verkligen pappa. Får jag säga, liten brasklapp där, för att han har inte det här filtret. Kan jag lägga ut det här på Instagram eller så här? Det är nästan man går och väntar på. Nu har Nova fått sin första mens, så här är tampongen. Alltså han är helt filtrefri. Nej, nu är du jätteorättvis. Det gör man ju inte alls. Bingo, han har sagt att mina barn ska aldrig säga att jag inte fanns där för dem. Nej, och det vet du vad, som det verkar, det här baserar jag helt och hållet på Instagram. Så kommer de inte att göra det heller. Tur att vi har Instagram. Ja, där vi kan göra olika bedömningar. Vi har ju några bubblor också. Jaha. Stellan Skarsgård naturligtvis. Ja, visst. Jag har ju handlat på samma ICA-butik som honom i många år. Mm. Och jag kan sluta mig till att familjen har haft kanin eller marsvin. För han köpte ofta sån där halm som ska vara i buren. Eller så gillar han själv att ligga i det. Ja, det kan vara det också. Men det har jag inte sett på Instagram, så alltså, då finns det inte. Föds man som Skarsgård, då blir man ju automatiskt känd. Ja. Ja, det är det. Eller om man föds som en valgren. Ja, det är ju drömmen. Alltså, då är det ju klart. Ja, det vore, ju drömmen, Ola. Jobba, frågetecken. Nej. Han får ett Instagramkonto, vill, och sen är det klart. Jag vill också slå ett slag för Ricky Martin. Jag tycker verkar vara en cool pappa. Två verkligen. Barn, va? Ja, två Filling barn har ju han. Energy. Hits music only. Du vet väl att du kan prenumerera på våra YouTube-klipp? Gör det. Då får du ett meddelande varje gång vi har lagt upp någonting nytt och smaskigt. Ja, egentligen är det lättaste bara att du gör som jag säger.